Hej allihopa och välkommen till Pengaflödet-podcasten. Mitt namn är Emily. Och mitt namn är Anna. Vi håller på med fastighetsinvesteringar i Storbritannien. Och den här podden kommer handla om just detta och vi kommer varje vecka att ta upp relevanta ämnen och intervjua personer som vi finner inspirerande. Hej! Hej älskling! Hur är det? Det är bra själv. Jo, det är bra. Mm. Välkomna till en ny vecka. Ja. Mm. Jag hoppas att ni tyckte förra avsnittet var intressant. Lien och Phil, Sorcerers. Mm. Väldigt genuina människor. Mm. Vad ska vi prata om denna veckan? Denna veckan tänkte vi prata om Virtual Assistant. Mm. VAs. VA, ja. Mm. Vi har ju en VA. Mm. Så vi har fått lite frågor på det. Ja. Mm. Så vi tänkte ta upp lite vad våran VA gör för oss. Precis. Mm. Varför vi tycker det är så bra att ha. Mm. Mm. Så vi kan ju börja med att ta upp hur vi kom i kontakt med konceptet Virtual Assistant. Och det var ju du som kom hem och berättade om det. Ja. Mm. Vad hade du hört det? Jag lyssnade först och främst på poddar och YouTube-klipp och böcker och sånt här. Och då har jag stött på att de alla har en virtual assistant eller en assistant. Och jag tänkte att det var väldigt spännande. Så jag köpte den här boken 4 Hours Work Week som alla pratar om. Tänkte what it's about. Och där pratar han om hur man frigör tid genom att delegera till en assistent. Så att man kan få mer tid att göra det man tycker är kul. Eller om man tycker inte om att göra vissa grejer på sitt jobb. Mm. Så många e-commerce eller digital nomads använder virtual assistant. Och så har de börjat använda det i andra business och så. Okay. Så jag kom hem och berättade för dig att jag har hört om där jag ska läsa den här boken. Jag läste boken halvvägs in. Jag sa till dem att jag måste bara skaffa det. Och du var väldigt så. Skeptisk. Ja. Ja. Jag var jätteskeptisk. Men det var ju också för att jag tänkte att. Du berättar ju då att många av de här är från Östasien och Indien. Mm. Mm. De flesta virtual assistants som man skaffar. Och det är, alltså deras arbetskultur är jättebra och allt sånt där. Så jag förstår tanken med det. Och prissättningen är ju bra också. Mm. Det förstår jag. Men jag var ju skeptisk för att jag tänker att vi har ju väldigt mycket grejer ändå som är på svenska. Precis. Okej, om man har allting på engelska. Men när man har på svenska också så blir det ju lite så här, hur ska någon där borta kunna fixa våra svenska grejer? Mm. Så det var jag lite skeptisk till. Mm. Och jag tycker väl också att jag kan göra allting själv. Jag har ju det syndromet. Så jag var ju skeptisk. Mm. Men du har ju ofta rätt. Ja, ibland. Även denna gången. Så vi skaffade ju en virtual assistant. Ja. Yeah. Mm. Och det gjorde vi förra året. Ja. Yeah. Mm. Vad har våran kära Sherry, som våran virtual assistant heter, gjort för oss? Vi kan ta några exempel. Mm. Det kan vi göra. Förutom att kolla våra mejl. Ja. För det gör hon ju självklart. Mm. Och prioriterar viktiga grejer. Och säger till oss vad som måste ta tag i med en gång. Och raderar all reklam som man får på mejlen. Mm. Det är ju jätteskönt att slippa göra. Det är ju en liten grej som hon gör. Speciellt när jag är så väldigt oorganiserad. Mm. Ja, hon har ju organiserat hela din mejl i mappar. Och det under mappar och det ena och det andra, ja. Det har jag gjort. Jag är ju lite mer organiserad än dig. Så det har jag gjort. Så hon har fixat mejlen. Det är en liten grej. Men det är skönt att slippa hålla på med det. Ja. Mm. Ja, alltså. Sen har hon ju koll på våran kalender ju. Så hon synkar ju kalenderna. Våra tider som vi har med andra människor. Både. Alltså samarbetspartner och i det sociala, i det vanliga livet. Till exempel jag spelar ju fotboll, inte på hög nivå längre. Men så hon har koll på vilka tider jag tränar. Eller när du och jag går på massage. Eller när du gör dina fransar. Ja, det är viktigt. Ja, det är jätteviktigt.
Nej, men det är väldigt bra för oss när, eftersom vi har en liten. Mm. Så, då, så vi inte dubbelbokar oss. För då får vi ju hålla på och försöka fixa barnvakt mitt i allt. Alltså. Så det är väldigt bra att vi inte dubbelbokar oss på saker. Och eftersom vi då också arbetar olika tider på dygnet. Att vi kan boka in möten med samarbetspartners och powerteam och allt möjligt sånt här från UK. När vi båda två har en ledig tid över. Precis. Så det är jättebra. Ja, för vi kände ju det att i somras innan vi skaffade henne att vi la en massa tid på det och att det skulle vara ohållbart när vi skulle börja jobba heltid igen. Så hon har ju hjälpt oss betydligt mycket där på den fronten. Exakt. Och sen då så nu, jag la ju på våran, vi har ju en ny hemsida på gång. Och jag la ju extremt mycket tid på den första hemsidan. För att göra i ordning den. Jag kan ju ingenting om webbdesign. Men jag fick ju ihop någon typ av hemsida. Kan vi väl kalla det. Och det tog x antal timmar, ja. Att göra det. Och nu då så fixar ju Share våra nya hemsida. Och jag var ju lite skeptisk som sagt. Och där har vi ett sånt exempel. För den ska ju vara visst på engelska på ena delen, men vi har ju också en svensk sida. Och hur ska hon fixa det? Hon kan ju inte svenska. Nej. Nej. Men hon har gjort ett bra jobb med hjälp av Google Translate. Ja. Grammatiken är ju inte 100. Så jag får ju liksom flika in och rätta till grammatiken på hemsidan. Men det är det enda jag behöver göra. Man kan inte få allt i livet, gumman. Ja. Men alltså, det är ju det enda jag behöver göra. Mm. Ja. Inget mer. Nej. Det är ju hur skönt som helst. Och den hemsidan blir ju hur bra som helst. Hon är ju superduktig på det. Ja. Ja. Så det är ju någonting som jag tycker är väldigt skönt. Att vi inte behöver anställa någon annan som fixar vår hemsida. Eller betala extremt mycket pengar för att få en jättefin hemsida. Ja, det hade varit väldigt dyrt. Hon Bara att de fixar ju ska det. underhålla den också. Ja, hon uppdaterar ju allting, ja. Så vi behöver ju inte lägga ner tid alls på det heller. Nej. Utan hon fixar ju det. Vi bara skickar till henne att ja, nu har vi det här projektet så du får lägga till det. Och så lägger hon till det på sidan liksom. Och gör det snyggt. Så det är ju skönt att hon har koll på sånt. Sedan så tycker jag att marknadsföring, det sköter hon fenomenalt. Hon når ut till folk, hon tar hand om våran Instagram-konto, vår Facebook-konto som vi har, vår Facebook-sida, Miracle Properties då. Och lägger upp bra content. Och LinkedIn kunde ju inte varken du eller jag. Jag kan fortfarande inte LinkedIn. Ja, hon har hittat LinkedIn-grupper. Jag visste inte ens att det fanns LinkedIn-grupper på LinkedIn. Men det är jättebra. Häromdagen till exempel så gjorde hon en quote på vår Instagram där hon la till från någon från någon fastighet som är gul. Och den var jättebra. Och så vår logga på den och sådana här grejer. Alltså sådana grejer hade inte vi orkat göra. Nej, hon har gjort massa quotes som vi kan lägga ut som inlägg. Ja, hon har gjort väldigt mycket bra grejer som vi kan använda för marknadsföringen också. Och hon kommer på väldigt bra idéer Ja. när det kommer till marknadsföring. Precis. Så det är väldigt kul att ens prata med henne om sånt för hon har mycket idéer liksom. Ja. Så det håller jag verkligen med om att hon sköter bra. Plus att det är en sån grej som tar tid Precis. annars. Det är liksom små, titta och sett knappa ihop massa inlägg till exempel eller quotes och sådana saker. Det är ju sånt som tar, det är ju tidskrävande. Ja. Så det är ju rätt skönt att slippa också. Och sen så hade väl jag aldrig ens kommit på den grejen Nej. egentligen. Så ja, hon är fenomenal på det som du sa, ja. Absolut. Men det som jag måste ändå säga att jag tycker det är nog det allra, allra, allra bästa som hon gör. Det är ju att hon sammanställer all research på områden som vi är intresserade av. Hon sätter ihop spreadsheet, hon uppdaterar dem varje vecka. Hon ringer till councils och frågar vad som är på gång. Hon sammanställer allting som är på gång.
Hon uppdaterar den varje vecka. Hon kollar alla nyheter i områdena. Hon kollar alltså, vad som går upp, vad som går ner. Vilka områden som är bra, medium, dåligt. Vad som passar i vilket område. Vi har ju all info om sånt Precis. i ett dokument Ja. som är sammansatt liksom, Ja. åt oss redan. Vilket, för det första så tog ju det extremt mycket tid Ja. när vi satt och gjorde all research själva Ja. på områdena. Ja. Extremt mycket tid. Så det är ju skönt Ja. att vi slipper lägga den tiden. För det är ju tid som vi nu istället lägger med Celine. Ja. Så det tycker jag, bara det är värt att ha en VA. Plus så känner jag så att man får en liten edge där, som när du nämnde det här med att hon pratar med council och vet vad som kommer ske i staden. Då är det typ som att vi är ju där, typ, du vet, till exempel Göteborg som vi bor i. Vi vet ju vad som ska ske i Göteborg de närmsta tiden ju. Men om inte du bor i en stad eller har kontakter så är det ju svårt att veta vad som ska till exempel hända i New York nästa år. Vad de ska bygga ut eller göra om. Och det tycker jag är bra att hon tar på sig sådana grejer och hjälper oss. Och då vet vi om vi får deals från en sourcer. Om det är en bra deal eller en dålig deal. För att vi har redan researchen där bak. Ja, vi kan snabbt avgöra det och researchen är alltid up to date eftersom hon uppdaterar den hela tiden och kontrollerar den varje vecka. Så den är Precis. alltid up to date. Och sen också så har hon ju gått in på andra områden som vi inte har tänkt på. Nej. Och bara för att hon har gjort den researchen på andra områden och sett om det finns några andra alltså bra möjligheter Ja. i andra områden. Och då sammanställde det området också. Ja. Så vi kanske inte har tittat på det området, men på grund av att hon hittade det åt oss och hon visar på vilka möjligheter som kommer komma och vad Precis. som är på gång där och det ena och det andra, så har det helt plötsligt blivit ett intressant område för oss. Ja. Så det är ju nog det bästa. Och hon är ju väldigt duktig också på spreadsheets. Ja. Så hon har ju gjort väldigt bra spreadsheets. Ja. Ni kanske undrar hur kunde hon allt det här? Givetvis får man ju lägga lite tid och visa henne det vi, våran kunskap. Till exempel det med research, vad vi tycker är bra ju så att hon lär sig det. Ja, du har ju gjort videos för att visa henne hur man gör research. Vart man hittar saker, vilka sidor hon kan kolla på och så. Men sen så har hon ju utvecklat det och Precis. tagit ett steg längre. Och det är väl det som gör att hon är så duktig VA som hon är. Ja. Att hon är självgående, hon tar eget initiativ. Hon är värd varenda krona och det är inte så många kronor egentligen. Så det är Nej. verkligen värt det. Och just den grejen tycker jag är det absolut viktigaste. För det var sånt som verkligen tog tid både på vardagar och på helger och semestrar och allt möjligt att hålla på med den här researchen och gå igenom alla områden. Och när man fick ett projekt eller en deal av någon, att gå igenom den liksom grundligt i det området och se om det är värt det och det ena och det andra. Och nu att slippa lägga all den tiden utan bara kunna titta på Frost med Celine istället. Eller Vajana. Eller Wayana, ja. Det är guld värt. Ja. Ja, faktiskt. Så det tycker jag är det allra viktigaste. Ja. Och sen så när vi hade essayn då ju. Då gjorde hon ju en sammanställning varje månad. Och om det blev plus minus och hur det gick i företaget. Städ och gästerna, nightly rate, allting du vet. Hon slog samman det. Och sedan tog hon ju, man får ju gästernas kontaktuppgifter. Så hon gjorde en spreadsheet på det. Och skickade ut mejl att okej, nästa gång när ni kommer till Birmingham då som vi hade våran. Så istället för att kontakta Booking och så att vi slipper betala avgiften. Så kan ni kontakta oss direkt. Så då blir det en direct booking istället. Och sådana grejer hade ju tagit tid att göra själv. Att titta varje gång du får en. Yes, ska du sätta in din spreadsheet och så ska du skicka ut mail till den och sådana här grejer. Så hon är helt fenomenal. Ja, det var ju också någonting som var väldigt bra och det kanske eftersom jag vet ju också och det vet ju du också att det är väldigt populärt nu med essay.
Ja. Det är en inre grej och det, vi vet ju också att det är en hel del här hemifrån Sverige som håller på med sig. Precis. Så det kanske är någonting att tänka på för dem om de har sin essay på egen hand så som vi hade. Ja. Självklart att vi hade ett management team som skötte det på plats. Ja. Men alla kontakter och allting, alla räkningar och allting sånt gick ju genom oss. Precis. De gjorde ju bara liksom sitt jobb. Ja. Och även kan du kanske framföra det till din management team att de ska göra på det viset. Det finns ju vissa management team som är lite... Ja, absolut. Man kan ju säga till sitt management team att man har en virtual assistant som kan skicka ut mail och sånt för att få direct bookings. Om inte ens management team kan fixa direct bookings. Ja, och då undrar ju säkert folk hur vi håller koll på vad våran virtual assistant gör för oss. Vilka uppgifter hon faktiskt gör. När uppgifterna är klara. Hur vi delegerar uppgifterna till henne. Alla de här sakerna. Och då tänkte jag att då kan vi gå in på hur vi faktiskt delegerar uppgifterna. För det är ju extremt enkelt egentligen. Det är ju inget tidskrävande det heller. Nej. Ja. Så ett av programmen vi använder heter Asana. Och det programmet är till för att ha massa projekt. Och delegera grejer till varandra. Och där har vi delegerat till exempel hemsidan. Att vi vill ha det på ett visst sätt. Så frågar hon okej, hur? Så kan man skriva i kommentarsfält. Ja, ändra det här. Lägg till det här. Och då har man en dialog där. Och när hon är väl färdig. Så bockar hon av och skriver. Eller då kommer det complete. Hon klart markerar uppgiften. Ja. Det är ett program där du lägger in uppgifter med andra ord. Precis. Så hon kan ge oss uppgifter. Vi kan ge henne uppgifter. Och så kan man kommentera varandra. Och så har man en överblick på. Okej, imorgon ska hon hålla på med sociala medier. I övermorgon ska hon hålla på med hemsidan. Diverse. Ni förstår vad vi kommer fram till. Så det programmet är jättebra. Det andra programmet vi använder som vi tycker man borde ha är Time Doctor. Så det programmet ser till så att man trackar alltså hur många timmar och minuter vi än lägger. Så att hon får rätt betalt och vi kan se hur många timmar hon har lagt. Och att hon gör sina uppgifter. Den tar screen dumps. Ja. Eller hur? Skärmdumpar, ja. Precis. Vi säger till exempel om hon går på toalett så kommer det upp att var är du? Är du kvar? Så måste hon jobba och den är jättebra. Det jag kan gå jättedjupt in på det men det tänker jag inte göra. Det tredje programmet som vi använder är Loom. Och det gör, alltså man använder den när man vill visa visuellt så den spelar in din skärm. Så till exempel när vi ville visa en research-grejen så gjorde vi allt det där, hur vi gör. Så hon lärde sig. Hon kan alltid vända sig tillbaka och kolla på de videorna. Så det är jättebra. För som de säger, en bild säger mer än 1000 ord. Exakt. Nej men då har hon ju alltid den videon också. Så om hon någon gång vill... refresh her memory. Ja. Yeah. Plus så kan det bli fel ju med text och sånt. Typ, det är bättre om man visar. Anser jag. Jag tycker om när man ser istället visuellt än när någon säger att gör sig så. Det kan bli lite kommunikationsfel. Ja, man får använda alla sätt möjliga när det är på distans på det sättet. Mm. Och sen då så har ju vi i alla fall, det är ju valfritt, men vi har ju ett samtal varje vecka med Sherry. För att sammanfatta liksom veckan och uppdatera henne på vad som har hänt under veckan, vad som är på gång. Mm. Vi hade ju med henne denna vecka när vi uppdaterade henne på vilka projekt som är på gång. Precis. Och det är ju mycket också för att det skapar ju jobb åt henne. Hon kommer ju få uppdatera hemsidan med de här projekten till exempel. Och antagligen hålla koll på mail, kontakter och säga till oss när det vissa specifika mail kommer och det ena och det andra. Sådär. Så vi har ett samtal varje vecka där vi uppdaterar henne på
från våran sida och hon uppdaterar oss från sin sida. Och om hon har några frågor om någon uppgift som vi har gett henne som hon kanske inte riktigt vet hur hon ska göra eller vad vi menar. För det är ju inte säkert att vi kan förmedla exakt vad det är vi vill att hon ska göra. Så det tycker vi är jättebra att ha. En gång i veckan. Ja, alltså hon ser ju sig själv som en anställd ju. Och det gör vi ju också ju, för att vi vill ju växa med henne. Så att vi skaffar fler VA och så kan hon vara chef över dem. Och då har hon ju varit med från grunden. Så det är ju kul att, alltså, arbetskulturen är jättebra. Så jag är helt nöjd med det. Ja, hon ser sig verkligen som en anställd alltså. Det gör hon ju. Hon talar ju inte om ert bolag. Hon talar ju hela tiden om vårt bolag. Så hon ser sig verkligen som en av oss liksom. Det är jättekul också. Precis. Ja, och hon är ju från Filippinerna. Det är många virtual assistants som är från Filippinerna. Men hon är ju det. Och vi har ju en hel del bekanta som håller på. De är entreprenörer av olika slag. Som har tittat på det här med VA. Och då har ju de gjort det på egen hand. För det finns ju sidor där du kan hitta VA. Virtual assistants. Då. Och då får du ju göra hela grejen från grunden själv. Du får liksom skicka ut vad det är du vill ha hjälp med. Folk skickar in att de är intresserade. Och sen så får du gå igenom och välja ut. Och kanske ha någon som provanställd. Precis. Då, för att se om det funkar eller inte. Precis. Och de som vi har i vårat umgänge som har gjort det här. Har ju inte varit väldigt nöjda med det. Nej. Det har tagit dem extremt mycket tid. Att gå igenom alla som har kontaktat dem för att de är intresserade. Och hitta någon som de vill testa. Och sen har de ändå inte varit nöjda. Och så har de testat någon ny. Och så har det inte funkat. Och så har de hittat någon som är bättre men inte tillräckligt bra. Och det ena och det andra. Så det har, de har lagt väldigt mycket tid på att hitta en VA. Och de har inte varit nöjda. Gentemot oss då. Som inte gjorde den biten heller själva. Utan outsourcade den biten också. Precis. Och det gjorde ju vi genom att det var ju du som hittade att det fanns så här rekryteringsbolag. Eller vad ska man kalla det? Ja, det var ett rekryteringsbolag. Jag hörde en podd där de marknadsför en rekryteringsbolag och så tog jag kontakt med dem. Och då nämnde ju de det här att vi slipper den biten att gå igenom alla de här intervjuer och alla de här som kanske inte passar eller har de en provanställning. Så rekryteringsbolag rekommenderar vi starkt för att de tar på sig jobbet att sålla alla och sen så väljer de tre kandidater. Och så har du intervju med de tre kandidaterna och sen så bestämmer du om du vill ha dem. Och vill du inte ha dem så går de ut och letar nya. Och så är det provanställning 6 månader. Så om du har dem kanske 4 månader och du är inte nöjda med dem så får du 3 nya som du kan välja. Exakt. Så man kan säga att man har praktiskt taget upp ett köp på tjänsten hos rekryteringsbolaget. Inte upp ett köp på virtual assistant men på tjänsten man har köpt in från rekryteringsbolaget. Precis. Den tjänsten har man upp ett köp på kan man säga i 6 månader. Efter 6 månader så får man ju inte 3 nya. Nej. Men i upp till 6 månader så får du 9 om du inte är nöjd. Precis. Men då har ju de också... Vad ska man kalla, inom deras bolag, deras rekryteringsbolag, så har ju de redan kollat igenom sina virtual assistants. Så de vet vad, vilka styrkor och svagheter varje virtual assistant har. Och då när vi säger vi vill ha dem till det här, så försöker de ändå hitta sådana som kan det som vi efterfrågar. Sen så hade vi ju tur för Sherry kan ju så mycket mer. Ja. Hon är fantastiskt duktig. Men vi rekommenderar ju verkligen att man betalar för den tjänsten. Istället för att sitta i flera veckor som det tog för vissa av våra kontakter. Eller vad man ska säga. Time is money. Ja, lite så. Faktiskt. Ni kanske undrar vad det här kostar då. Eller vad de tar. Och det brukar ju vara oftast
antingen dollar eller i pund. Så det brukar vara typ 3 dollar i timmen. Eller 2 pund. Och sen så stiger det ju såklart om hon gör bra eller han. Ja, men det är ju som en vanligt jobb. Precis. De får en löneökning efter ett tag. De blir duktigare och duktigare. Och mer insatta och anpassar sig mer efter ditt företag. Och då får man ju ge dem en löneökning så att de tycker det är kul. Ja. Och fortsätter. Ja. Mm. Och sen så betalar ju vi en engångsavgift då till rekryteringsbolaget såklart. Ja, det är klart. Mm. Mm. Och vill ni veta vilket rekryteringsbolag vi använder så får ni kontakta oss privat. Ja. Så det är bara att skriva till oss. Givetvis. Exakt. Exakt. Då har ni show notesen. Så jag tycker det är verkligen något alla borde ta sig tid och kolla in. Mm. För att det har gett oss så mycket. Mm. Ja, jag håller med dig. Jag håller med dig verkligen. Det är någon, man borde faktiskt kolla upp det. Och vi ska ju även lägga ut städningen här hemma sen. Ja. Mm, så jag slipper den. Ja, du har fått det beviljat nu. Ja, jag har fått det beviljat av chefen här hemma. Så vi outsourcer så mycket som möjligt för att frigöra tid. Ja. För det är ju det handlar om för oss. Att frigöra tid. Ja. Mm. Så är det faktiskt. Så vi tycker att det här är någonting ni alla borde titta på. Mm. Mm. Sen så vill vi tacka alla lyssnarna som har ratat oss på iTunes. Vi har glömt säga det i varje podd, men alltså det hjälper när ni ratar, för att då blir det lättare för andra som är intresserade om investeringar och allt annat att hitta oss. Så fortsätt rata, skriv gärna en kommentar, det hjälper. Mm. Och där kan de ju också skriva om det är någonting speciellt de vill att vi ska ta upp. Ja, yeah. Mm. Eller så bara kontaktar ni oss. Absolut. I show notesen. Instagram och alla de här sidan och sånt. Det är bara att kontakta oss så tar vi upp det ni vill. Eller om ni har några frågor eller vill ha kontaktuppgifter. Mm. Mm. Så är det bara att säga till. Ja. Mm. Så. Fortsätt rata oss. Fortsätt rata oss, ja. Mer eller mindre. Ja, och sen nästa vecka. Vad händer då, älskling? Nästa vecka är det Sourcing Agents igen. Mm. Från Skottland. Exakt. Jag hade ju extrema problem med att förstå. Även när vi var i Skottland. Ja. Mm. Men också under den här intervjun. Men ja, Gordon och James från Skottland. Ja. Mm. De är ju jättesnälla. De är jättesnälla, jättebra. Håll på länge. Ja, håll på länge. Rutinerade killar liksom. Precis. Mm. Killar, gubbar, vad man nu ska kalla det. Mm. Mm. Vi kommer att märka att det är en riktigt bra podd. Alltså intressanta människor, det är de. Mm. Som vet vad de pratar om. Mm. Mm. Absolut. Jag hoppas att folk förstår bättre än vad jag gör. För jag har ju problem med skott. Alltså. Ja, och ni som är intresserade av social housing. Det avsnittet är väldigt intressant för er. Mm. Ja, de håller ju på mycket med social housing. Så det får ni lyssna på nästa vecka. Yes. Så. Då säger vi adjö. Då säger vi adjö för idag. Ja. Don't be stressed. Invest. Hej hej. Hej hej.